Så hej allihopa och välkomna till ännu en ny vlogg. Och idag så ska vi göra en sjukt rolig sak faktiskt. Idag blir det en... Vloggen kommer liksom sammansbildas med ett projekt jag har fått i uppdrag att göra. Jag ska alltså filma en wrestlingmatch. Det låter kanske lite konstigt, men i vilket fall, det är det jag ska göra. Det här är inget betalt samarbete eller någonting, att jag ska göra den här vloggen där eller någonting. Men jag får betalt för att göra den här filmen. Men i vilket fall, vi ska filma en wrestlingmatch. Och det är Stockholms wrestling som håller den här. Och vi ska göra liksom en sån här liten... Jag kan visa här. Vi ska filma då en liten sån här film som ska vara liksom hypa upp för kommande liksom galor på, vad heter det, wrestling, Stockholm wrestling i vilket fall. Så en sån här ska vi filma och det kommer kanske bli ganska mycket blod mycket slag och sådär. Så vi kommer springa runt så här liksom utsidan av ringen och filma medan liksom huvuden flyger ner i marken liksom typ så här en meter ifrån, vilket kommer vara jag vet inte riktigt. Jag har aldrig varit med om, jag hade gått på så här wrestling eller så här boxning eller jag vet inte fan någon typ av kampsport. Jag vet inte ens om det räknas som kampsport. Vilket fall, jag har inte gått på något sånt här förut. Så jag vet, det är helt ny experience hur det är overall, men också att jag ska filma och göra ett bra jobb. Så att vi ska, de ska börja repa. Själva galan börjar 7-10 på kvällen. De kommer repa från 3-6 typ, ungefär där. Och då måste jag liksom vara där och kolla in. För allt är ju liksom, det här visste jag inte heller innan, att wrestling, det är som liksom en teaterpjäs typ. Att det är liksom olika, det är olika ronder som är liksom olika typ stories. Eller liksom typ så här. Så det är helt... Det är liksom allt inövat innan liksom. Och de vet hur de ska flyga och sådär. De gör ju fortfarande illa sig, men de vet fortfarande vart liksom slaget och sparkarna ska komma någonstans. Så det visste jag inte innan. Men i vilket fall, det här kommer bli en sjuk jävla experience. Och det kommer bli fett jävla kul, men också fett jäkla utmattande. För att vi ska springa runt i den där, utanför den där ringen och filma i typ 6 timmar, om inte mer liksom. Setup med min actionkamera kommer se ut. För ni vet, ni förra vloggen, det blev ingen vlogg förra veckan för att Sesse och jag skulle göra något och sen blev det lite sent och sen kunde inte Sesse. Vilket fall, det var en lång historia. Följ min Snapchat om ni vill få reda på sådana saker. Jag ursäkter för det. Vilket fall, senaste vloggen jag släppte så pratade jag om att jag vill göra livestreams med min actionkamera. Och då kommer det se ut så här. Där är då actionkameran. Den har en laddarutgång där man laddar den och en micro-HDMI. Micro-HDMI går ju då till i en adapter till en vanlig HDMI-kabel. Sen går den in i en HDMI-splitter till en micro-USB. Och då finns det en app på Android som man så här, kan streama upp med olika liksom, broadcast-appar till bara på Android. Så att... Jag då beställde en liten kinesisk Android-mobil som jag tänkte, ja men den här funkar väl. Den har inte kommit än, men jag, det blir väldigt utdraget här. Jag fikade min farmor igår och hon har något så här abonnemang med att hon får typ så här en ny mobil varje år. Och då ska jag få en, alltså Android-mobiler hos tre.
Och då ska jag få en liksom äldre Android-mobil, kanske typ så här, jag tror att det är en Samsung S6, någonting sånt. Den är inte så gammal, men den är liksom ganska outdated. Så då kommer jag få den mobilen imorgon. Sen kommer min iPhone, den, min vanliga telefon då, internetdela upp till Androiden. Eller så drar jag bara över simkortet, jag vet inte. Och då kommer Android-mobilen streama upp det till er till YouTube, medans kameran också laddar så att inte kameran dör. Och jag tror att den här HDMI-splitten kan också dra, man kan också ladda den, alltså mobilen samtidigt. För att det finns en liten jack här på splittern, så man kan ladda mobilen samtidigt också, vilket nice. Och då kommer vi kunna göra sån här live utforsk banden, exploring, liksom UE, massa sånt live med er. Och sen laddar vi upp streamen såklart när vi liksom är klara med den. Så kanske det är typ så här en och en halv timme stream där vi liksom går runt i övergivna byggnader, i liksom coola ställen, och liksom livestreamar det. Så om ni vill liksom få reda det, på det liksom en stund innan jag börjar streama, så följ mig på Snapchat och Instagram. Sen får ni också gärna sätta på notiser på den här kanalen, så ni aldrig missar någon stream. För det här kommer jag börja göra nu i framöver, alltså kommande veckan troligtvis. Och ja, jag hoppas att det här kommer funka nu. Jag vet ju inte än, men det jag har kollat på YouTube så där, det är ganska lovande. Så sätt på notifikationer, följ mig på Snapchat och Instagram, så kommer ni aldrig missa en sån där stream. Human beings have dreams. Even dogs have dreams, but I do. I'm just a machine. Imitation of life. Can a robot write a symphony? Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Jag ska till något ställe som heter Styckmästargatan. Låter ju passande när det är wrestling och allt. Så jag har knappat in här på Google Maps. Så, ja, 3 minuter kvar. Ja, jag tror att jag är utanför. Det är det här med rött tak, eller hur? Ja, okej. Okay. Ja, perfekt. Okej, okay. Så jag bara står här och ska försöka liksom flyga iväg med min drönare. Så kommer en snubbe upp till mig. Och säger, och liksom kommenterar drönare liksom bara, jag såg igår att de hookade upp någon här dildo till en drönare. Och så att, alltså porrindustrin är helt fuckad. Men det var så jävla random att man kommer upp och börjar prata sådär. Okej, okay, så alla håller på liksom checkar sin kurgafri där inne. Och det är så, alltså det är så jäkla fake alltihop, men det kommer se så jävla äkta ut när liksom själva allt börjar, själva galan börjar. Och det är så jävla roligt att se att typ vuxna män står och låtsas slåss, men det liksom ser ut som att de slåss på riktigt, men liksom det är så jävla fascinerande. Det är liksom något man inte ser vardagligt vis liksom. Okej, okay, så hela grejen ska börja snart, så att nu behöver jag börja jobba, som man säger. Så vi ses efter hela saken. Jag kanske kommer klippa in lite, ni får se helt enkelt. Så ja, vi ses efter.
Nu är typ 2 timmar gått och vi fortsätter. Det är lite pauser då och då, så här. Det är riktigt nice, men det är jävligt hög musik. Jävla, oh wow. Man känner så här. Oh jävlar. Jag har varit i den där lokalen typ 7 timmar nu. Och det har dunkat musik i typ 3 timmar. Och nu när man kommer ut, öronen är ju så jävla befriade. Fy fan vad skönt öronen. Oh jävlar. Man kanske har behövt ha typ öronproppar eller någonting sånt. Jävlar. Nu ska vi hitta, morfar som kör den hem. Vad fan, nu kan morfar vara. Tack för att ni har kollat på denna veckas vlogg. Nu ska jag gå och lägga mig. Och Donna är här med mig också. Så nu ska vi gå och lägga oss. Tack för att ni har kollat. Hoppas ni har älskat vloggen av hela era hjärtan. Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra. Puss och kram. Imitation of life. Can a robot write a symphony? Can a robot turn a canvas into a...